Rock what the people them want. Woman them a flex and the man them a chant. Got the 60s style, it time for come back. Draw for your bell bottom, black heel and frock. Boom, shakalak, rude boy. Tell them no. Jag heter Tom. Jag är simpel man. Så jag har den här. Jag kopplar in i vattenslangen där borta, lånar lite från värdhuset. Så jag ska duscha. Och jag vet inte. Men jag ska visa er en del av mitt liv. Hur man lever om man lever Tonys liv. Partyhatt, du vet. När man singel, man hittar en brud, man går större kompani och man tar på sig den här. Ingen i hela världens vett skulle säga nej till det här. Titta på det här. Skulle du säga nej? Nej. Kort som sagt, jag är halv italienare, halv blatte, blandningen mellan österrikiska länder. Titta vad grannarna gör, de huvudet, tror att de är från Skåne. Skåningeland, jag vet vad land är, jag vet att Italien är land, jag vet kurder, skitsamma. Men ja, ska jag visa min fina. Det här är min fina boning, som hans vänner bananer säger. Okej, här är min säng. Man brukar säga where the magic happens, men vet jag är man, har inte så mycket tid för det, men jag har tid för böcker. Det är Europa, Asien, Afrika, världen i bilder, ja. Jättebra. Här har vi inte samma madrasser, utan man kommer in, man vill ha en madrass att sova på, man vill inte dela säng. Nej, men det är för min mamma och min son kan ligga under sängen med brorsan. Jag har min cykel. Jag ska göra om till Ferrari, blandras med Jaguar. Jättesnyggt, jag ska sälja på eBay för typ 2 miljoner. Rik, slippa det här, bo i villa. En italienares dröm. Sen starta pizzeria. Ska vi se. Så några timmar så kommer ni se hur fin den är. Jag ska bara gå ner i garage och hämta min riktiga utrustning. Jag tar alla mina nycklar där. Jag tar så här, sen ska jag, vem som helst kan ta den. Lämna nycklarna framme sådär. Inte bra. Ja, jag måste komma ihåg vilken nyckel jag tror det är den här. Jag låste den! Som Sverige. Jag tror att de är så bra på fotboll. Angreppar mycket. In the hole! Italienare. Har bara en sekund att öppna dörrar. Här har vi massa prima grejer. Det här är mitt andra. Brake fluid, det är jättebra för bromsarna i bilen. Det heter ADHD. Ska vi se, det här är shampoo. Momentos, det är Evasion. Jättebra, det är så här för kroppen. Jag har carwash. Jättebra, det är från Hamron. Det här är jättebra, det är gjort. Men tjena, välkommen tillbaka. Som ni ser, det har gått några timmar. Jag orkar inte ösla tid på att hitta en Ferrari-motor, Jaguar-huvud. Så jag tänkte att jag nöjer mig med en Saab. Ska vi se. Kom in på andra sidan. Ja, ska vi se. Snygg bil. Ja, ni ser. Vacker bil, läder, jag sitter för hand. Jag har lagt spegel, titta dingeleding tofflor. Okej, jag ska gå, städa, duscha. Jag vill inte att ni ser det, du vet, man sparar det bästa till sist. Så, ni får ha det så trevligt. God kväll! Skickar bild på er om ni fina tjejer. Killar skicka inte, jag har nog med kompisar.